2023 firade kungen 50 år på tronen. Något som helt klart var värt att fira med dunder och brak, och som uppmärksammades stort. 1973 klev han in i rollen, redan som 27-åring, och nu har han hunnit fylla 77 år. Under sin tid som kung har han hunnit med otroligt mycket och än idag axlar han rollen med stolthet. Några planer på att avgå verkar det helt enkelt inte finnas. Det är nog inte en chans att han avgår. Även om kung Harald skulle avlida och det blir skifte i Norge och pressen ökar på honom så kommer han inte ge vika, säger hovexperten Herman Lindqvist till Hänt. Han förklarar i samma intervju att den absolut tidigaste tänkbara tidpunkten för kungen att ens börja fundera över att avgå, så länge inget oväntat sker, är 2030. Den allra tidigaste chansen som han teoretiskt skulle kunna avgå, det är det året när Estelle fyller 18 år. För då skulle kungen vara ungefär lika gammal som Margarete var nu när hon avgick. Då är Estelle 18 och då kan Victoria ta över och det finns en myndig kronprinsessa, säger Herman till sajten och fortsätter. Då är allting tryggt och fint, det är i helt naturlig ordning.